Julgalan under den senaste tiden haft det stormigt. Rasande besökare, överbokade lokaler, polisanmälningar och konkurshot har skakat om julgalan ordentligt. Och efter det som besökarna kallade för årets fiasko med kalla tält, gigantiska köer och översvämmade toaletter går grundaren till galan, Mikael Silversköld ut och berättar om kritiken kring både honom och galan. Mikael Silfverschiöld som är försatt i personlig konkurs berättar nu sin version efter alla skandaler och han säger att han är väldigt ledsen över händelsen. Han erkänner också att julgalan blivit dyr och att han borde ha lite ersättningen till artisterna som uppträdde på galan som tjänar stora pengar på sin medverkan. Enligt uppgifter till Expressen fick bland Måns Zelmerlöw 120 000 kronor, Timbuktu 250 000 kr och Ola Salo hela 280 000-300 000, 000 kr för sina framträdanden. Programledaren David Helenius går inte heller lottlös. Helenius ska enligt källorna få 180 000 kr per kväll. Själv säger Micke Silfversköld att han inte tjänar några stora pengar på verksamheten och att han endast får ut 12 300 kronor netto. Han säger nu att han har tröttnat och att det inte blir några fler julgalor då han inte längre tycker att det är värt besväret.